Rörelse. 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 Hata. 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 Choklad. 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 Excitera. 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 Tur. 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 Spara. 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 Packa. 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 Trubbat. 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 Vanligtvis. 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 Kinesisk. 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 Rörelse. Rörelse. Hata. Hata. Choklad. Choklad. Excitera. Excitera. Tur. Tur. Spara. Spara. Packa. Packa. Trubbat. Trubbat. Vanligtvis. Vanligtvis. Kinesisk. Kinesisk. Stå. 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 Måste. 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 Någonstans. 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 Spendera. Spendera. Spendera.
Spendera. Rädsla. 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 Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Vägra. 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 Rymden. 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 Under. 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 Säk. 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 Stå. Stå. Måste. Måste. Någonstans. Någonstans. Spendera. Spendera. Rädsla. Rädsla. Mycket liten. Mycket liten. Vägra. Vägra. Rymden. Rymden. Under. Under. Säk. Säk. Bli. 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 Förlåta. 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 Företag. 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 Annorlunda. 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 Endast. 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 Hammare. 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 Ensam. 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 Ingen. Ingen.
Ingen. Ingen. Föra. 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 Kattunge. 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 Bli. Bli. Förlåta. Förlåta. Företag. Företag. Annorlunda. Annorlunda. Endast. Endast. Hammare. Hammare. Ensam. Ensam. Ingen. Ingen. Föra. Föra. Kattunge. Kattunge. Lära. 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 Korrekt. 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 Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Kram. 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 Skapa. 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 Segla. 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 Flera. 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 Ängel. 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 Himmel. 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 Fred. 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 Lära. Lära. Korrekt. Korrekt. Tecknad serie.
Tecknad serie. Kram. Kram. Skapa. Skapa. Segla. Segla. Flera. Flera. Ängel. Ängel. Himmel. Himmel. Fred. Fred. Unge. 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 Dela upp. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Medicin. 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 Gym. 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 Sova. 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 Huvudstaden. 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 Slips. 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 Ambulans. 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 Ämne. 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 Salt. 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 Unge. Unge. Dela upp. Dela upp. Medicin. Medicin. Gym. Gym. Sova. Sova. Huvudstaden. Huvudstaden. Slips. Slips. Ambulans. Ambulans. Ämne. Ämne. Salt. Salt.
dubbel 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 sätt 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 paraply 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 undra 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 ögonblick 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 varg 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 snart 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 kontanter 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 ingenting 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 språk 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 dubbel dubbel sätt sätt paraply paraply undra undra ögonblick ögonblick varg varg snart snart kontanter kontanter ingenting ingenting språk språk för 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 behöver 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 ljuv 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 kapten kapten kapten
Kapten. Dator. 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 Mot. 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 Smärta. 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 Hantera. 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 Mirakel. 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 Fack. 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 För. För. Behöver. Behöver. Ljuv. Ljuv. Kapten. Kapten. Dator. Dator. Mot. Mot. Smärta. Smärta. Hantera. Hantera. Mirakel. Mirakel. Fack. Fack. Försiktig. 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 Resa. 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 Tidning. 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 Värdefulla. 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 Kust. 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 Lägga. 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 Växa. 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 Förvänta. Förvänta.
Förvänta. Förvänta. Djungel. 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 Århundrade. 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 Försiktig. Försiktig. Resa. Resa. Tidning. Tidning. Värdefulla. Värdefulla. Kust. Kust. Lägga. Lägga. Växa. Växa. Förvänta. Förvänta. Djungel. Djungel. Århundrade. Århundrade. Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Damm. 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 Bad. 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 Konstig. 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 Flitig. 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 Förmån. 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 Önskan. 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 Berättelse. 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 Postkontor. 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 Fröken. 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 Känna till. Känna till. Damm. Damm. Bad.
Bad. Konstig. Konstig. Flitig. Flitig. Förmån. Förmån. Önskan. Önskan. Berättelse. Berättelse. Postkontor. Postkontor. Fröken. Fröken. Rädd. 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 Makt. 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 Lopp. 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 Orsak. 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 En gång. En gång. En gång. En gång. Äventyr. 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 Sur. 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 Olja. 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 Sjö. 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 Dinosaurie. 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 Rädd. Rädd. Makt. Makt. Lopp. Lopp. Orsak. Orsak. En gång. En gång. Äventyr. Äventyr. Sur. Sur. Olja. Olja. Sjö. Sjö. Dinosaurie. Dinosaurie.
Spindel. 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 Skall. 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 Ignorera. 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 Här. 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 Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Farlig. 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 Feber. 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 Klaga. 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 Tillsammans. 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 Mellan. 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 Spindel. Spindel. Skall. Skall. Ignorera. Ignorera. Här. Här. Om inte att göra. Om inte att göra. Farlig. Farlig. Feber. Feber. Klaga. Klaga. Tillsammans. Tillsammans. Mellan. Mellan. Omfattande. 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 Spela in. Spela in. Spela in. Spela in. Trött. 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 Klart. Klart. Klart.
klart. Ont. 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 Få. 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 Dött. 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 Dålig. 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 V. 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 Lyssna. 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 Omfattande. Omfattande. Spela in. Spela in. Trött. Trött. Klart. Klart. Ont. Ont. Få. Få. Dött. Dött. Dålig. Dålig. V. V. Lyssna. Lyssna. Glans. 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 Argumentera. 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 Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. I alla fall. I alla fall. I alla fall. I alla fall. Spricka. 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 Magont. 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 Universitet. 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 Blyg. Blyg.
blyg, blyg, ha kvar, ha kvar, ha kvar, ha kvar. Strejk, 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 glans, glans, argumentera, argumentera. Glömma bort. Glömma bort. I alla fall. I alla fall. Spricka. Spricka. Magont. Magont. Universitet. Universitet. Blyg. Blyg. Ha kvar. Ha kvar. Strejk. Strejk. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Vaken. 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 Både. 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 Först. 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 Kasta. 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 Yr. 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 Tandverk. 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 Varför? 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 Form. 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 Vägg. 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 Ansluta sig. Ansluta sig. Vaken. Vaken. Både.
Både. Först. Först. Kasta. Kasta. Yr. Yr. Tandverk. Tandverk. Varför? Varför? Form. Form. Vägg. Vägg. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Bredvid. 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 Riva. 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 Annan. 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 Grov. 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 Bita. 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 Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Galen. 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 Fält. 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 Baseball. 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 Vem som helst. Vem som helst. Bredvid. Bredvid. Riva. Riva. Annan. Annan. Grov. Grov. Bita. Bita. Dela med sig. Dela med sig. Galen. Galen. Fält. Fält. Baseball. Baseball.
kök, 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 så, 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 så. Hosta. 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 Olycka. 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 Sinne. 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 Jord. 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 Publik. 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 Vissa. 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 Perfekt. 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 Tillförsel. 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 Kök. Kök. Så. Så. Hosta. Hosta. Olycka. Olycka. Sinne. Sinne. Jord. Jord. Publik. Publik. Vissa. Vissa. Perfekt. Perfekt. Tillförsel. Tillförsel. Trubbig. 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 Fyra. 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 Basketboll. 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 Därför att. Därför att. Därför att.
därför att rik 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 handla om handla om handla om handla om ung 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 en betyda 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 uppskatta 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 trubbig trubbig fyra fyra basketboll basketboll därför att rik rik handla om ung ung en betyda betyda uppskatta uppskatta cirkel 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 generad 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 vård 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 motsatt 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 redan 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 spridning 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 bygga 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 passera passera
passera, passera, par, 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 par. Typ, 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 cirkel, cirkel, generad, generad. Vård. Vård. Motsatt. Motsatt. Redan. Redan. Spridning. Spridning. Bygga. Bygga. Passera. Passera. Par. Par. Typ. Typ. Tryck, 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 dubbelt, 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 dubbelt. Examen, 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 tunga, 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 tunga. By, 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 hav, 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 hav. Flytta, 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 flytta. Tyst, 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 tyst. Fjärdedel, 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 fjärdedel. Mars, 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 mars. Tryck, tryck, dubbelt, dubbelt, examen,
examen, tunga, tunga, by, by, hav, hav. Flytta. Flytta. Tyst. Tyst. Fjärdedel. Fjärdedel. Mars. Mars. Sådan. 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 Teater. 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 Ovan. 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 Ge. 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 Uttrycka. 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 Samla. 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 Vänta. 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 Högt. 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 Klättra. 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 Bära. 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 Sådan. Sådan. Teater. Teater. Ovan. Ovan. Ge. Ge. Uttrycka. Uttrycka. Samla. Samla. Vänta. Vänta. Högt. Högt. Klättra. Klättra. Bära. Bära.
Vana. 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 Tror. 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 Antingen. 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 Ljus. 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 Krypa. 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 Säga. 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 Gone. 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 Duktig. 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 Respekt. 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 Delta i. Delta i. Delta i. Delta i. Vana. Vana. Tror. Tror. Antingen. Antingen. Ljus. Ljus. Krypa. Krypa. Säga. Säga. Gone. Gone. Duktig. Duktig. Respekt. Respekt. Delta i. Delta i. Billig. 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 Tjäna. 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 Stad. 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 Skjuta. Skjuta. Skjuta.
Skjuta. Blockera. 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 Lim. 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 Bit. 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 Massa. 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 Skynda. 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 Maj. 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 Billig. Billig. Tjäna. Tjäna. Stad. Stad. Skjuta. Skjuta. Blockera. Blockera. Lim. Lim. Bit. Bit. Massa. Massa. Skynda. Skynda. Maj. Maj. Blod. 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 Näsduk. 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 Förtroende. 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 Klass. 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 Offentlig. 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 Ytterligare. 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 Förvirra. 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 Granne. Granne.
Granne. Granne. Semester. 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 Pengar. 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 Blod. Blod. Näsduk. Näsduk. Förtroende. Förtroende. Klass. Klass. Offentlig. Offentlig. Ytterligare. Ytterligare. Förvirra. Förvirra. Granne. Granne. Semester. Semester. Pengar. Pengar. Öva. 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 Ofta. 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 Nämna. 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 Marknadsföra. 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 Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Arbete. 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 Hitta. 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 Sylt. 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 Dåtid. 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 Dölj. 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 Öva. Öva. Ofta. Ofta. Nämna.
Nämna. Marknadsföra. Marknadsföra. Bortsett från. Bortsett från. Arbete. Arbete. Hitta. Hitta. Sylt. Sylt. Dåtid. Dåtid. Dölj. Dölj. Lyckönskan. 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 Privat. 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 Badrum. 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 Mörk. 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 Tur. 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 Fruktansvärd. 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 Ganska. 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 Historia. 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 Skillnad. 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 Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Lyckönskan. Lyckönskan. Privat. Privat. Badrum. Badrum. Mörk. Mörk. Tur. Tur. Fruktansvärd. Fruktansvärd. Ganska. Ganska. Historia. Historia. Skillnad. Skillnad. Reste sig. Reste sig.
Slott. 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 Oförskämd. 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 Utbyta. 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 Verka. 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 Fortsätta. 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 Olika. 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 Arg. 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 Egen. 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 Reparera. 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 Vilja. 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 Slott. Slott. Oförskämd. Oförskämd. Utbyta. Utbyta. Verka. Verka. Fortsätta. Fortsätta. Olika. Olika. Arg. Arg. Egen. Egen. Reparera. Reparera. Vilja. Vilja. Även. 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 Läsa. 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 Tjuv. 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 Tillhöra. Tillhöra. Tillhöra.
Tillhöra. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Kommer. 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 Aldrig. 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 Vars. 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 Åttonde. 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 Tung. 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 Även. Även. Läsa. Läsa. Tjuv. Tjuv. Tillhöra. Tillhöra. Ha på sig. Ha på sig. Kommer. Kommer. Aldrig. Aldrig. Vars. Vars. Åttonde. Åttonde. Tung. Tung. Högljudd. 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 Huvudvärk. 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 Skörda. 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 Svår. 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 Önskar. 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 Mest. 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 Problem. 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 Se. Se.
Se. Funde. Funde. Dra. Högljudd. Huvudvärk. Skörda. Svår. Önskar. Mest. Problem. Se. Funde. Dra. Mäta. Utan. Tallrik. Tal. Också. Skulle kunna. Fel. Potatis. Känd. Datum. Mäta. Utan. Tallrik.
Tallrik. Tal. Tal. Också. Också. Skulle kunna. Skulle kunna. Fel. Fel. Potatis. Potatis. Känd. Känd. Datum. Datum. Tidigt. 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 Dagligen. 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 Elev. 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 Bättre. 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 Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Gräs. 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 Bra. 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 Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Hylla. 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 Återställa. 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 Tidigt. Tidigt. Dagligen. Dagligen. Elev. Elev. Bättre. Bättre. Hålla med. Hålla med. Gräs. Gräs. Bra. Bra. Lägga märke till. Lägga märke till. Hylla. Hylla. Återställa. Återställa.
Pris. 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 Inuti. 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 Genom. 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 Dessa. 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 Förstå. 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 Höra. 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 Vandring. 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 Bland. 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 Fortfarande. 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 Verklig. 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 Pris. Pris. Inuti. Inuti. Genom. Genom. Dessa. Dessa. Förstå. Förstå. Höra. Höra. Vandring. Vandring. Bland. Bland. Fortfarande. Fortfarande. Verklig. Verklig. Trevlig. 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 Skylt. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Begränsa. Begränsa. Begränsa.
Begränsa. Nervös. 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 Fjärde. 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 Eftersom. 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 Allmän. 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 Vänlig. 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 Kort. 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 Trevlig. Trevlig. Skylt. Skylt. Gifta sig. Gifta sig. Begränsa. Begränsa. Nervös. Nervös. Fjärde. Fjärde. Eftersom. Eftersom. Allmän. Allmän. Vänlig. Vänlig. Kort. Kort. Komisk. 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 Cirkus. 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 Intressant. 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 Införa. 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 Läsa. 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 Några. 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 Steg. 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 Utländsk. Utländsk.
Utländsk. Utländsk. Bubbla. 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 Följ. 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 Komisk. Komisk. Cirkus. Cirkus. Intressant. Intressant. Införa. Införa. Läsa. Läsa. Några. Några. Steg. Steg. Utländsk. Utländsk. Bubbla. Bubbla. Följ. Följ. Mitten. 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 Grotta. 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 Schema. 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 Golv. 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 Metall. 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 Populär. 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 Jobb. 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 Övergångsställe. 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 Kära. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Mitten. Mitten. Grotta. Grotta. Schema.
schema, golv, golv, metall, metall, populär, populär, jobb, jobb, övergångsställe, övergångsställe, kära, kära, ha sönder, ha sönder, palats, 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 förklara, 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 jordnöt, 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 låta, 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 sopa, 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 vad, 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 traditionell, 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 fly, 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 ingång, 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 låna, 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 palats, palats, förklara, förklara, jordnöt, jordnöt, låta, låta, sopa, sopa, vad, vad, traditionell, traditionell, fly, fly, ingång, ingång, låna, låna,
Rulla. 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 Maskin. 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 Tvätt. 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 Låt. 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 Ärliga. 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 Skala. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Varje. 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 Vår. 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 Höja. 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 Rulla. Rulla. Maskin. Maskin. Tvätt. Tvätt. Låt. Låt. Ärliga. Ärliga. Skala. Skala. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Varje. Varje. Vår. Vår. Höja. Höja. Tabell. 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 Runt. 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 Krona. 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 Tillräckligt. Tillräckligt. Tillräckligt.
Tillräckligt. Bekväm. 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 Dikt. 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 Bild. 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 Kopia. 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 Stiga på. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Korkad. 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 Tabell. Tabell. Runt. Runt. Krona. Krona. Tillräckligt. Tillräckligt. Bekväm. Bekväm. Dikt. Dikt. Bild. Bild. Kopia. Kopia. Stiga på. Stiga på. Korkad. Korkad. Solig. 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 Nysa. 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 Film. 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 Någonsin. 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 Hårkan. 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 Skrika. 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 Ordbok. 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 Räkna. Räkna.
Räkna. Räkna. Blåsa. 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 Gåva. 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 Solig. Solig. Nysa. Nysa. Film. Film. Någonsin. Någonsin. Hårkan. Hårkan. Skrika. Skrika. Ordbok. Ordbok. Räkna. Räkna. Blåsa. Blåsa. Gåva. Gåva. Föredra. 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 Storlek. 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 Matvaror. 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 Ingenjör. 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 Användbar. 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 Hungrig. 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 Slät. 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 Mening. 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 Ö. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Föredra. Föredra. Storlek. Storlek. Matvaror.
Matvaror. Ingenjör. Ingenjör. Användbar. Användbar. Hungrig. Hungrig. Slät. Slät. Mening. Mening. Ö. Ö. Skaffa sig. Skaffa sig. Garderob. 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 Skatt. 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 Snabbt. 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 Bakom. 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 Fasten. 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 Tillåta. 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 Mod. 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 Viktig. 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 Försäljning. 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 Välja. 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 Garderob. Garderob. Skatt. Skatt. Snabbt. Snabbt. Bakom. Bakom. Fasten. Fasten. Tillåta. Tillåta. Mod. Mod. Viktig. Viktig. Försäljning. Försäljning. Välja. Välja.
liv, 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 linje, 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 linje. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Helikopter. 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 Högskola. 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 Smak. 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 Repa. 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 Favorit. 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 Halv. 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 Andra. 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 Liv. Liv. Linje. Linje. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Helikopter. Helikopter. Högskola. Högskola. Smak. Smak. Repa. Repa. Favorit. Favorit. Halv. Halv. Andra. Andra. Tro. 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 Kvalitet. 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 Sjukhus. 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 Snälla du. Snälla du. Snälla du.
Snälla du. Sjätte. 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 Utsökt. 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 Hoppa. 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 Som. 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 Mål. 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 Utanför. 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 Tro. Tro. Kvalitet. Kvalitet. Sjukhus. Sjukhus. Snälla du. Snälla du. Sjätte. Sjätte. Utsökt. Utsökt. Hoppa. Hoppa. Som. Som. Mål. Mål. Utanför. Utanför. Om. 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 Spika. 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 Rusa. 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 Vetenskap. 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 Strand. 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 Tråkig. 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 Detta. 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 Upprörd. Upprörd.
Upprörd. Upprörd. Tå. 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 Stånd. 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 Om. Om. Spika. Spika. Rusa. Rusa. Vetenskap. Vetenskap. Strand. Strand. Tråkig. Tråkig. Detta. Detta. Upprörd. Upprörd. Tå. Tå. Stånd. Stånd. Elfte. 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 Fylla. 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 Lugna. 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 Svänga. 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 Plocka. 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 Innehålla. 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 Fixera. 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 Något. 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 Klot. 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 Tandkräm. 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 Elfte. Elfte. Fylla. Fylla. Lugna.
lugna, svänga, svänga, plocka, plocka, innehålla, innehålla. Fixera. Fixera. Något. Något. Klot. Klot. Tandkräm. Tandkräm.